Det här är förskolan Näckrosen i Solna kommun norr om Stockholm. Vi ska ut och gå, faderaderallaralla, med stora fräckor på, faderaderalla. Efter det att Göran och Buffalo har gjort sina musikbesök här arbetar Ulla, Karina och Kerstin vidare med musik i sin barngrupp. Vi har ett riktigt rövarband. Där kan vi spela på våra blommor med både höger och vänster hand. Vi kommer först en vecka och så är det en veckas paus och sen kommer vi i nästa vecka igen. Så det är hela tiden en vecka emellan och tre gånger. Så då blir det alltså sammanlagt. Två veckor innan Göran och Buffalo kommer på sitt första musikbesök får de veta lite om förskolans vardag så att de ska kunna anpassa sitt program till den. Buffalo berättar här hur han och Göran har lagt upp sin del och vad de vill att personalen ska göra. Deras musikbesök varannan vecka bildar stommen i en femveckorsperiod på temat musik på dagis. Mellan besöken är det meningen att personalen ska pröva och diskutera egna och andras musikaktiviteter. Och vi är från England, vi. Hallå, hallå. Ja, vi är från England, vi. Hallå, hallå. Ja, vi är från England, ja, vi är från England. Ja, vi är från England, vi. Hej, hej. Bow, bow. Hallå, hallå. Jag är en lustig spelman som kommer ifrån Göteborg. Jag kan spela på min... Fela på fiolioliolej och så va? Ja. Vad kan det här vara för någonting? Jag vet inte vad jag vet. Det här? Vad ser du ut som tycker du? Ja, det ser ut som en cykel, men det här är inte vilken cykel som helst. Jag vet inte vad jag gör. Hur gör man då? Jag vet. Vad listiga ni är. Ja, så här va? Gör jag så här? Vi ska ta och leka lite grann med den här leken sen. Och då så tänker jag lägga den där. Och så får ingen röra den nu. Vi ska dansa runt här sen. Runt en massa instrument. Så får man se var man hamnar. Man ser vilket vi får spela. Det är en cykelpump.
kan ni det va? Ja. Det är inget svår. Byter vi håll så blir det svårare. Vet du vad jag gjorde så här? Det lät som jag höll på att lära mig sången. Ja, det gör man nästan på en gång. Okej då. Kom nu alla killar, kom nu alla tjejer. Alla som har kommit till dagis idag. Nu så ska vi sjunga, nu så ska vi dansa. Några schyssta låtar så att man blir glad. Först så klappar vi, sen så stampar vi. Sen så snurrar vi runt tills vi kommer tillbaka. Och så klappar vi, sen så stampar vi. Sen så snurrar vi runt tills vi kommer tillbaka. Och nu så ska vi sitta på ändan. Sen så ska vi hoppa. Och nu så ska vi sitta på ändan. Sen så ska vi hoppa. Upp och ut och faderaderallaralla. Stora träskor på faderaderalla. Flytta ut och gå faderaderallaralla. Våra träskor på faderaderalla. Vi krånglar hit med ring faderaderallaralla. Ringlar hit och dit faderaderalla. Vi ställer oss på tå faderaderallaralla. Göran och Buffalos musikbesök är en del av en väl utbyggd kommunal kulturverksamhet i Solna. Samordnare är en kulturassistent som står som kontaktperson mellan kulturarbetarna och personalen. Kulturarbetarna arbetar regelbundet ute på förskolorna med dramatik, teater, docktillverkning, måleri och lera. Och dessutom anordnas fördjupningskurser för personalen. Göran och Buffalo har arbetat med musik på förskolorna sedan 1977 och så här ser deras arbetssätt ut idag. Tyckte ni att den hade för ljud den här fågeln? Såg! Ja, det var lite sån där sågigt va nästan. Eller vad? Hackspett! Eller var det lite knarrigt nästan. Men dörren var ju fan. Nästan som en sån gammal dörr som man drar upp så här långsamt. Knarr heter fågeln. Knarr! Heter den knarr? Ja. Ja. Det gör den faktiskt. Det gör den. Den heter konknarren heter den. 17 stycken låter det så här när vi sjunger. 15 stycken låter det så här när vi sjunger. 16 stycken låter det så här när vi sjunger. 17 stycken låter det så här när vi sjunger. Och 18 stycken låter det så här när vi sjunger. Allihopa låter det så här när vi sjunger. Jag tänkte bara fråga så här. Vad är det för trä? Ja, det är trä alltihopa. Jag vet inte riktigt vad det är för trä, hör du. Om det är gran eller vad det är för någonting. Bambu. Nej, inte bambu tror jag. Det är gran i locket. Det är. Och så är det lönn. Allt det andra. Lönn, ja. Lön. Har ni sett en lönn? Ja. Lönn. Det här är Kristoffer Lönn. Ja. Men lönnäter vet ni vad det är va? Ja. Ja, det är det. Det är trä. Här är en lönnäta. Mm. Och sen? Var är granen? Granar finns ju i skogen va? Ja, men vad finns gran på det här? Det här locket kallas det här för. Lock. Och vet ni vad det här heter då? Som sitter här längst upp? Här. Har ni inte sett att det här? Ja, precis. Det är huvudet va? Och vad är det här då förstås? Här. Och det här då? Att kropp. Ja. Jag om du plockar bort fingrarna då. Med fingertoppar. Jag vill inte. Du får dra samtidigt. Jag vill inte. Till att det finns.
Typ. Och så håller ni i varandra. Så gjorde jag så här. Så kommer här. Och så gör jag så. Och så tar jag dig där. Som avslutning på musikbesöket träffar Göran och Buffalo personalen. Tillsammans går man igenom programmet, tränar olika moment och spelar in melodierna på band. Personalen får textblad med gitarrackord. Till nästa gång får personalen i uppgift att träna sångerna och lekarna med barnen. En uppgift kan till exempel också vara att lyssna på ett speciellt lands musik, att besöka en musikaffär eller att spela in ett band med höstljud. Mm.